Ja. <laughs> Hej allesammans och välkomna till Tillberga-podden. Välkomna välkomna. Jag är redan host Johan och vid min sida idag har jag vem då? Linus Cool. Linus cool. Hej Linus. Hej Johan. Är det bra med dig? Det tycker jag. Vilken panglåt vi inleder med. Ja och frågan är varför började vi podden med den där låten? En liten hyllning till våran kära kollega och samordnare Maria som gäst i dagens program. Ja. Maria Stan, välkommen till Tillberga-podden wow. <laughs> Tack ska ni ha. Tack, tack, tack. <laughs> kul. Väldigt kul. Det här har vi sett fram emot. Mm. Ett års tid. <laughs> Äntligen. Ja. Vad? Ja, nu har jag typ redan sagt det. Ja, men vad men... är din yrkesroll inom Tillberga granskapsservice, Maria? Ja, jag skulle vilja säga att jag först och främst jobbar som fritidsledare mm. med barn och ungdomar. Men sen har jag då en roll som samordnare på sporthallen, badet och fritidsgården. Yes. Ja. En bra sammanfattning. Mm, väldigt. Men Maria, vad är viktigt för dig i ditt arbete? Hur vill du liksom nå fram och kunna hjälpa ungdomar? Eh... Ja, men alltså vårt jobb handlar ju om att liksom stärka barn och ungdomars identitet, att ge dem en meningsfull fritid, att stärka deras framtidstro. Det tror jag är väldigt viktigt i, i dagens samhälle. Och nu har vi haft en ganska tuff period med pandemin och på senare tiden kriget i Ukraina. Så att, jag känner liksom att det är viktigt att vi visar barnen och ungdomarna att, att de har en framtid och att de kan tro på sig själva och att de är viktiga. Ja. Mm. Jag känner ju det. Jag tycker det är viktigt att vi vuxna tänker på att de har en väldigt stor roll här framöver. Liksom. Det är de som är viktiga. Vi får inte glömma det i allting. De är framtiden. Ja, så är det ju. Mm. Mm. Upplever du att de som är här hos er har de påverkats mycket av det som händer i världen? Ja, men det tycker jag. Jag tycker många har liksom frågor och existentiella funderingar och tankar om liksom hur det kommer att bli. Och om de ja, Vissa tänker liksom spelar det någon roll vad jag gör. Men vi försöker hela tiden pusha dem till att de är viktiga. Varje enskild unik person liksom. Nu mm. är det så djupt med en gång här. <laughs> det <laughs> behöver det inte vara. <laughs> Men vi gör alltså, och sen handlar det om att liksom göra en rolig fritid med dem. Det är ja. därför vi finns här också. Och sen är det ju lite skillnad på, vi har ju fritidsklubb, 10-12-åringar. Eh, då handlar det ju också om att vi liksom ska lära dem på ett annat sätt att eh, kanske sen våga vara själva på fritiden. Eh, ta lite mer ansvar, veta hur man plockar i och ur disken, hur man gör sitt eget mellis. Mm. Vi ger dem lite utmaningar, vi finns ju här för dem hela tiden, men det är liksom ett, vi ger dem en chans att eh, börja klara sig själva lite mer. Och sen blir ju det samma sak med ungdomarna på fritidsgården. Då har vi ju 13-18-åringar. Och eh, jag skulle vilja kunna se liksom att vi har diskussioner och samtalar om livet och för att eh, de ska bli ännu bättre vuxna liksom. Känner du och du Johan kanske också, eh, men pandemin har ju liksom blåst bort lite. Alltså, mm. nu har ju nästan allt återgått till det normala sett till antal barn igen. Eller? Ja, ah, jo men det skulle man väl kunna säga. Vi har ju lite mindre barn nu på grund av att det liksom är vår. Nu är det ju typ ja. sommar snart. Kanske inte idag när det regna Nej. Men eh, då blir det lite mer att eh, man går hem och eh, ungdomarna hänger lite mera ute. Mm. Men eh, vi stänger liksom fritidsgården samtidigt som skolorna stänger. Och sen har vi eh, fritidsklubb då hela juni och hela augusti. Men vi, har stängt hela juli. Då får vi lite semester. Wow. Vi <laughs> härligt! Då får vi vila och ja. bli ännu bättre sen. Men eh, kan ni här och nu droppa, blir det någon liten härlig utflyktstripp? För klubben barnen? Nu i juni. Absolut. Ja, ja. Det brukar vi göra. Vill du följa med eller? <laughs> nej, nej. Utan, eh, ja, jag menar pandemin har ju ställt till sådana planer. Ja vi det det brukar alltid göra en fiskresa mm. eh, och det har ju inte blivit av nu eh, två år i rad. Nej. Kanske till och med tre. Ja jag tror det. Ja precis. Och eh, det ska vi försöka genomföra eh, och annars så blir det mer liksom att vi cyklar till högkostnadsgruppen och badar och gör sådana grejer. Mm. Vi satt ju och pratade om det här för några dagar sedan, det här med pandemin. Mm. Och sen nu pratar man inte om det. Det är som att den aldrig har funnits. Nej. Nej. Nej, det är konstigt. Jag tror det var så skönt för alla att få liksom börja jobba och tänka eh, igen så som mm. man har gjort tidigare. Och ja, det roligaste, roligaste som vi har gått igenom nu det är att vi har precis genomfört Bergstrandsfestivalen. Mm. Vi har ju liksom inte haft ett arrangemang på jättelänge. Och det var ju så kul att liksom få börja planera för någonting där man faktiskt fick bjuda in och det fick vara folk samlade. Och, så vi har ju haft då i lördags den 28 maj, jag vet inte när det här kommer ut sen, så. Mm. <laughs> men det är nog, den 28 i maj. Sommarmånaden. Ja, då hade vi den och det var ju liksom uppträdanden på stora scenen och nere i Bergstrandsalen, och vi hade ett ungdomstält och vi kunde liksom eh, samlas. Det var grymt igen. Jag tror att vi allihopa som jobbar fick liksom en kick av jag, det. Jag tycker vi, jävla, eller vi gör så här. Alla vi som jobbar ska ha en applåd. Ja. Det blev kanonbra. Ja. Och eh, Anders Flodström, bra jobbat. Vilken klippa. Ja. ja, kung. Men det var kul. Verkligen. Att äntligen få arrangera något. Ja, och det är så sjukt skönt efteråt tycker jag när barn eller ungdomar eller vuxna. Nu var det ju liksom från alla åldrar till aktiv fritid var ju också med så att det var ju liksom många äldre och vi hade uppträdanden som passade dem och vi hade uppträdanden och teatrar som passade barn och vi hade uppträdanden och aktiviteter som passade för ungdomar och så att det liksom vi nådde ju alla åldrar och det var kul. Men när de kommer sen och säger eh, att det, det var så bra, då blir man ju glad, för vi gör det ju för deras skull. Mm. Och alla ni som missade den här festivalen, se till att komma nästa gång vi har den. Ja. Mm. Oavsett regn, det går ju att vara inne på vissa ställen. Ja, ja, absolut. Ja, vi satte upp tält framför stora scenen, det mm. jättebra. Kunde ändå vara, ibland var det ju 60-70 personer där under och det var inga problem. Nej. Nej men bortsett från vädret så var det bra. Men mm. vi, vi slapp ju baxa upp och baxa ner i störtregn. Ja det var perfekt. Ja herregud. Mm. Det, var det flyt eller? Ja vi hade lite tur där. Ja det kan man säga. Mm. Vi inleder ju alltid poddarna med att kolla med gästerna, lite bakgrund och koppling och sådär. Mm. Men innan vi kommer in på din egentliga koppling till alltså var du och för bakgrund. Men eh, om jag säger Sandviken, vad säger du då? <laughs> <laughs> för det är utanför Gävle som du uppväxte uppväxt, eller hur? Ja, mm. precis. Hur var det att växa upp i Sandviken? Eh, om jag säger så jag växte upp i, eh, ut, ännu mer utanför Sandviken som heter Kungsgården. Mm. Där jag bodde tills jag var tio år. Eh, och sen flyttade vi faktiskt en sväng till eh, Vänge utanför Uppsala. Och sen kom jag till Sandviken när jag var fjortis. Eh, mm. Helt enkelt. Så jag började i åttan i, i april, när man inte är så sugen på att byta klass. Och Men eh, det blev jättebra. Hur var och, Sandviken som stad? Då? Alltså det är ju eh, bruksort. Ja. Eh, alla känner alla. Eh, min pappa var ju kyrkoherde där. så att, eh, vi kände ju alla. Mm. Och, så, men nej, men det, jag älskar Sandviken, jag är ju sa saikare in i... <laughs> in i blodet och det får man ju höra här när man bor i Västerås. Nu snackar <laughs> vi inte? bandy va? Ja nu snackar vi mm. bandy. <laughs> Tillbaka har väl läst ut på SAIK några gånger misstänker jag. Mm. Ja åren. precis och sen mm. VSK då. Ja. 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 Så, men, det har gått bra. Jag har ju min brorsa som bor här i Västerås också. Så ibland, vi har ju gått på någon match eh, med hans frus släkt. Då. Och sen är det bara jag och brorsan som håller på SAIK. Mm. Men det, ibland går det bra, ibland går det mindre bra. Men, <laughs> <laughs> ja. blev, blev det någon, kom, kan du minnas någon gårdshäng från Sandviken? Eh, de hade inte direkt en fritidsgård där då. Eh, jag gick ju med på Svenska kyrkans unga. Och hade ju faktiskt en ledare där som sen blev en av mina bästa vänner på äldre dag liksom. Mm. Men det var, ju, det var ju samma sak. Man gick dit för att träffa kompisar, man gjorde roliga grejer, man gjorde resor, man, ja, men det var, man ville knappt vara hemma på kvällarna. Man gick dit liksom, det var där det hände. Det mm. ja. vet inte om jag inte om jag frågar dig. Jag tänker, för nu frågar ju Maria med fritidsgård. Ja. Men Linus, när du var 14-15, var det någon gård? Jag växte, ju, jag växte upp på Gryta. Önsta mm. Gryta hade ju en fritidsgård som inte låg allt för långt ifrån min skola där jag gick. Men jag var inte en flitig besökare. Jag äh? hade idrott som tog upp all kvällstid. Mm. Så tyvärr inte. Äh? Äh, bara... Erfarenhet. Mm. Men där jag bodde i Vänge utanför Uppsala, där hade vi en fritidsgård som liksom var som ett gammalt ödehus som vi fick rusta upp själva och hänga i, men med någon ledare. Men, och där hade vi, till exempel på övervåningen så fick vi inreda med kuddar och grejer och tv. Och där tittade vi alltid på Beverly Hills. Det kul. var kul. ja det, är liksom, det var grejen. För de som inte har koll då. Vänge när du ser utanför Uppsala. Ja. Hur långt pratar vi då? Alltså det här är ju på väg från Uppsala på vägen mot Sala. Vänge. Ja, då hette det Brunna. Mm. Men nu heter det Vänge. Järlåsa Morgongåva mm. mot Heby-Sala liksom. Men vi gick ju in i skolan i i Uppsala. Mm. Du får inte, du får inte nej, fråga nej, men, sånt där med <laughs> länge då. jag har absolut inget lokalsinne. Och, men vi åkte buss och det tog väl 20 minuter. Aj, ja. mm. Men en bit utanför Uppsala? Ja. Ja, okay. <laughs> där ser man. Mina bröder brukar vara bra på att berätta att jag inte har något lokalsinne. Men jag gör så gott jag kan. Ja, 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 precis. Men du, eh, din relation då till eh, hur var den innan du började jobba här på Grannskapsservice? Jag var ju fritidsledare i, på Växhuset i stan. Jag flyttade ju då till Västerås 2006. Och så fick jag jobb på Växthuset där som fritidsledare. Och då var vi ju faktiskt ute i Tillberga några gånger och hade så här, vad heter det, tjejkvällar där de fick ha lite spa och eh, bli sminkade och klippa håret och sådär. Det mm. var att det hette tjejkvällar men det var så då. Mm. Mm. Eh, så det var väl bara då jag hade varit där. Sen eh, köpte, flyttade jag till Sätra Brun. köpte hus där. Så då blev det liksom automatiskt att jag kanske lite, ville lite närmare. Så då sökte jag jobb ute i Tillberga. Mm. Så jag har ju faktiskt varit här sedan november 2012. Så i november har jag jobbat här i tio år. Grattis! Wow! Tio år, det är stabilt. Verkligen. Mm. Hatten av. Ja. Eller kepsen. Jag har varken hatt eller keps. Äh, Lyfte på min keps. <laughs> men eh, hade du hört talas om Tillberg i sportsammanhang då? Alltså jag tänker bandy. Ja, det blev nog eh, när vi flytt nej, inte när jag flyttade ut, när jag började jobba här. Ja, så inte eh, i vi... när du var i jävla trakterna då visste man inte vad Tillberg var? Nej. Nej, nej men det, det förstår man ju. På sätt och vis. Mm. Men eh, du bor ju inte här nu. Alltså du är ingen Tillberga-bo. Men vad är det bästa anser du med Tillberga? Jag skulle säga att det bästa med Tillberga är TGS. <laughs> för att jag vet inte om alla Tillberga-bor har förstått det. Jag hoppas att de har förstått det. Men mm. TGS finns ju liksom för de boende i Tillberga. Och de kan ju påverka sjukt mycket. Mm. Vad de vill ha, vad de vill göra, hur det ska se ut liksom. De verksamheterna som styrs av TGS är ju, ska vi hela tiden liksom ha koll på, vad de som bor här, hur de vill ha det. Mm. Eftersom det är en medborgarstyrd organisation. Mm. Är du nöjd med det svaret Johan? Väldigt, väldigt. Ja, jag är lite ledsen, jag trodde du skulle säga TGS-massage och friskvård. Oh! <laughs> ja men Linus, verkligen. Ja, ja. Det började bra. Break my TGS. heart. TGS. <laughs> glömde slutet där. Ja men det är guldkorn i verksamheten. Ja vi får hoppas att det är så. Ja men Linus du, är ju, du gör ju så att jag orkar jobba här. Nah, Varannan det... vecka bokar jag ju in en tid. Det är kul. Det är ja. Kul att höra. Hade jag en inte för dig då, är precis. Då får ju du Linus knådar och fixar. <laughs> jo men jag har ju kommit fram till det för att liksom orka jobba heltid, vara förälder och en schysst medmänniska så behöver man ju ta hand om sig själv. Så de veckorna jag inte har mina barn då jag är ju sån här varannan vecka förälder då. Men de veckorna så bokar jag in på tisdag hos Linus och sen går jag och bastar. Mm. Och sen hinner jag med så mycket promenader som möjligt och väldigt mycket natur och skog. Du kör ju på det receptet jag rekommenderar. Mm. Två veckor mellan och bastu. Mm. Känner du när du inte bastar efteråt, får du samma effekt eller funkar bastun? <laughs> bastar är bäst. Ja, du, ja. du får inte lika ont efteråt? Nej. Du lever som man bör tycker jag. Åh, där. Ja, ja. <laughs> det är en liten uppmaning till alla som lyssnar att man ska basta mer. Jag tycker personligen det är väldigt bra. Eh, jag vet inte hur du känner? Men jag har ju finskt på ja, För mig det. är ju bastu naturligt. <laughs> ja. Jag är uppväxt med bastu. Men jag tänkte, i Sverige så bastar man ju inte lika mycket som i Finland. Nej. Nej, så är det väl. Men det är bra. Bastu är bra. <laughs> Bastu är bra. Och med kallbad är också väldigt trevligt. Mm. Man får, det är ju också så att liksom alla endorfiner går igång i kroppen också. Om man liksom kompletterar det kanske. Mm. Eh, det, är, det är grymt. Basta, jag försöker ju basta i en timme. Ibland blir det bara 45 minuter. Men nu säger jag ju inte att jag eh, inte går ut, utan jag går ju ut och duschar iskallt efter en kvart. Mm. Och så går jag in igen och så duschar jag iskallt. Det är perfekt. Det är bara Vilken temperatur vill du ha i bastun om du, jag tänker så här en timme i bastu. Ja, vad ligger man på då? Vad är det här då? Linus? Det är du som vet, du som jobbar ja, det på är väl, Det är väl runt 80 va? Mm. Skulle jag tro. Mm. Ja. Jag tycker det är lite svårare i... i När ni har bytt omklädningsrum? Ja, mm. precis. Det, och det var ju herrarnas mm. bastu förut och jag Just var det. van med damernas bastu. Men nu är det, så jag tycker det är lite så här Eh, varmare eller ja. mm. Men eh, jag vänjer ja. mig. För ska man palla en timme då, då känns det som att det bör ligga där runt ja. 80. Ja. Mm. Nu, nu säger så här Johan att du har finsk på bra. Ja. Jag var och tittade på en sommarstuga i helgen. Mm. <laughs> den, var, den var liksom typ inte jättestor och, och så här. Men det som, var, det som var finast i hela den här stugan. De hade liksom gjort en utbyggnad med världens största bastu. Mm. Gissa vad den som sålde den <laughs> hade för påbrå? <laughs> ja, jag, jag tippar på att, <laughs> att kanske var en finsk man. Då. Det var det. <laughs> Inte en polack. Nej, <laughs> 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 ja, det men det märktes verkligen. Ja, men bastun är ju i Finland. Det, det finns ju bastu i alla hyreshus också, bostadsrätter. Det, Ja. Det är liksom obligatoriskt. Ja. Och den var ju vedeldad också ja, såklart. Så, ja, ja. Det blir ju absolut den skönaste värmen. Det gillar jag också mm. mest. Men elbasten är, den är bra också. Måste jag ändå säga. Ja. Men frågar du en. Ja, ja en uppåt. riktig bastu. Ja. Men, men jag menar. I typ lägenheter kanske du inte kan ha den Nej. möjligheten. Ja. På samma sätt. <laughs> men det, är, det blir en annan lukt och en ja, annan värme. Liksom. Det är ju grymt. Mina bastusessioner med pappa minns jag när man var yngre, det var inte en timme. Då var det fem minuter, sen var det 100-110 grader varmt. De bara kastade på vatten. Hur länge orkar din pappa sitta ja, där? Han kan ju sitta liksom i säkert en halvtimme. Han, och han vill ju ha så här jättevarmt och kasta på vatten så att det blir så här, man känner liksom hela huden. Det ska öppnas, porerna ska öppnas. Så det känns den som den, den vändes på. ut och in. Ja, liksom. ja men du ja. vet, max fem minuter sen var man ju helt förstörd. Det var inte så njutbart. Hade ja, ni de här busk, buskarna? Och, ris. Ja. Och nej men, Buster nice. Ja, verkligen. Maria, mm. om du fick styra och bestämma lite. Alltså Oj. ännu mer. Vad menar du Johan? Jag tänker så här, om du fick möjlighet att förändra någonting i Tillberga. Anser du att det fattas någonting? Oj. Just i Tillberga. Mm. Då säger jag så här, om jag fick förändra någonting på badet så skulle jag kasta in en sån här pool som det är iskallt vatten i som de hade på romerska förut. Mm. Ja. <laughs> om jag fick förändra någonting på fritidsgården så skulle jag ju säga liksom ännu mer resurser och ännu mer möjligheter att göra det ännu bättre för barn och ungdomar. Det, då, alltså, jag tycker ju verkligen att man ska satsa på barn och ungdomar. Mm. Eh, och jag menar så som det ser ut i samhället så, så, så är det så liksom många liksom som har förstått att vi behöver eh, liksom satsa tidigt i åldrarna. B både liksom för, för deras mående, vad som händer, eh, eh, liksom hur det blir sen om man ska liksom må bra, inte liksom hamna i något kriminellt eller jobbiga situationer liksom. Jag tycker verkligen att man ska eh, satsa på barn och ungdomar. Och om jag, hade en, om jag kunde påverka något eh, i skolan så skulle jag ju verkligen vilja att man eh, ser alla de här barnen som eh, faktiskt inte har möjlighet att riktigt klara av det så som skolsystemet ser ut idag. De som kanske har svårigheter med vissa saker eller har en mpf diagnos inte klarar av att vara så här många i ett klassrum eller blir stressade av den här situationen. Liksom. Och jag är ju mot läxor. Kanske folk börjar ringa till mig. Men jag tycker att Och barnen... telefonnumret är? Mm. Och det vi är lägger, 65, lägger ut det i slutet. Ja, men ja. Det, det står ju på TGs hemsida och på fritidsgårdens sida liksom, mm. Så det är klart att man får ringa till mig. <laughs> men, nej, men jag tycker precis som vi när vi jobbar. Eh, självklart så tar jag med mig lite jobb hem ibland. Eh, eftersom jag jobbar mycket administrativt. Men jag tänker på barnen. Alltså de är i skolan. och Många kämpar ju jättemycket för att bara ta sig dit och orka vara där. Jag skulle önska att de när de, fick, när de kom hem, att de fick liksom vila och ladda sina batterier och få vara liksom familj och mysa. Jag är ju förälder till två stycken barn, mm. en 13-åring och en 10-åring och jag känner att det handlar ju inte bara om att vara en bra förälder. Man får ju ofta vara en pedagog för att göra mycket läxor med dem. Och jag ser liksom vilken stress och panik det kan få. Andra. Och jag pratar ju med jättemycket barn och ungdomar som känner precis samma sak. Mm. Så jag önskar att man liksom kunde fokusera lite mer på så här att det är roligt att lära sig. Och, Ja, lite så som det var när vi var små. Jag kommer mm. inte ens ihåg att jag tyckte det var jobbigt att gå till skolan på, på låg och mellanstadiet. Jag vet ju att det var jobbigt lite på högstadiet, men det är liksom att det ska vara roligt att gå till skolan. Mm. Mm. Ja, det är ju väldigt bra utvecklingsmöjlighet. Mm. Precis, jag, jag vet att det liksom pågår lite undersökningar mm. nu. Och att det är på tapeten ibland. Jag är med i en sida som heter Alla har rätt till utbildning. Och de har ett väldigt liksom fint tänk och vad de vill göra. Men varje gång de försöker ta, tag, ta kontakt med någon politiker så får de inte riktigt svar på de här frågorna. Och det är lite frustrerande för att de pratar liksom mycket om att man inte ska privatisera skolorna för mycket. Och så här. Men, men de, när de får frågorna om hur gör vi med de här mm. barnen och den här situationen, då vet man inte riktigt det. Eller var, till och med inte svarar eller bara struntar i det. Jag skriver på en lista, jag vet att det var 7000 stycken som skrev på den och nu vill ju den som har den här listan lämna över den till en politiker men hon har inte fått någon möjlighet att lämna över den till en politiker än. Så, de säger du kan mejla den men hon vill inte mejla. Ja. Så att det är lite tråkigt. Så, ger jag är en känga till alla politiker som mm, har det här. Mm. Tänk på barnen nu. Ja. Bra. Mm. Bra, starka ord. Vi brukar ju inleda lite med Tillberga ja. mm. och vi kommer säkert in på Tilberga igen. Men ja. nu lite mer över till val av utbildning och arbete och så där. Mm. Hur gick tankarna hos dig när du valde att utbilda dig till fritidsledare? Jag kan säga så här. Jag har inte gått fritidsledarutbildningen. Jag mm, gick ju gymnasiet, mm. sam, sam. Eh, när, jag, när det var redo för mig att eh, välja högskola så hade vi jobbat ganska, ganska mycket extra som både vikarie och lärarvikarie och eh, även inom restaurang. Det har jag fortsatt med sen under hela utbildningen. Men då var jag sugen på att bli religionslärare. Eh, vilket jag sökte till eh, i Falun faktiskt. Men sen så sökte jag också till Gävle, eh, media och kommunikation. Eh, och var väldigt intresserad av att, att skriva då. Så jag kommer ihåg när jag började den utbildningen, för jag kom in på båda, men jag valde media och kommunikation i Gävle. Men med kulturpedagogisk inriktning och att jag sen också läste kulturpedagogik. Mm. Jag hade i min tanke att jag ville bli sportreporter. Oh. Simon. <laughs> jag kommer ja. kom ihåg att det var det jag sa I alla om några av mina gamla kompisar i, i Sandviken lyssnade på det här så, så blev jag inte det. <laughs> men. Och du till att de gör. Ja jag gillar ju att skriva och sådär men jag kände ju när jag gick den utbildningen att liksom journalistik så eh, var inte riktigt min grej, för ibland så kändes det inte som att man fick skriva det som var på riktigt. Eh, I alla fall, kan, sporten är ju lättare, men liksom journalistik annars eh, kan bli att, att man liksom, inte, ja. Mm. <laughs> ja, jag vet, det är väl mer så här liksom inom, inom media eller att man ska hitta på något om personer sådär. Jag gillar inte den grejen. Nu vet jag ju, jag menar undersökande journalistik ska ju vara, eh, det måste ju vara äkta. Eh, men eh, jag kanske kände liksom ändå att under hela den här perioden så fortsatte jag att jobba med barn. Eh, så att när jag väl var klar med min utbildning så hade jag liksom, var jag redan inne på en skola och eh, jobbade som vikarie och så fort jag blev klar med utbildningen så fortsatte jag och så var jag där eh, ett tag mm. eh, och sen, så sö sen sökte jag ju en tjänst i Gävle då som ungdomsinstruktör innan jag flyttade till Västerås eh, och eh, så har jag liksom kommit in på barn och där när jag flyttade till Västerås så hade jag inget jobb utan jag hittade först en lägenhet och flyttade dit och sen så sökte jag ett jobb och då var det 111 sökande. Jag kommer liksom ihåg det, 100 år känns det som. Men då fick jag den tjänsten. Och då känns det liksom som att det var någon mening med att jag skulle till Västerås. Mm. Och på den vägen är det liksom. Att, mm. Och sen har jag fortsatt som fritidsledare. Jag tycker det är väldigt liksom, man gör så mycket. Du, ibland så, så jobbar man ju och så gör man något jättehäftigt med ungdomarna och så tänker man wow får vi liksom, det här är mitt jobb. Eh, sen är det ibland liksom jobbigt att jobba sena kvällar och, och helger liksom men eh, jag tycker liksom att jag har byggt upp en bra liksom rutin för det. Sen blir det alltid lite svårare när man har barn och eh, men eh, jag tycker det är grymt. Sen, sen ville jag liksom utvecklas lite och tog den här samordnarrollen och eh, det har ju varit väldigt liksom nyttigt för mig. Jag, sen, sen är det, så här, det svåraste med att vara samordnare är att man ska vara en slags ledare utan att vara chef. Det kan ju vara en stor utmaning, men jag tycker det går väldigt bra. Och jag känner liksom att vi är ett bra team på fritidsgården, på badet sporthallen, där har jag liksom kontakt med föreningarna och träffar ju väldigt mycket liksom folk från, alltså både de som går på simskola, de som går på vattengympa. Vi har liksom en fin mötesplats här, fast det inte liksom heter mötesplatsen. Men jag har bra samarbete med LIS på mötesplatsen som jobbar med de äldre och jag har jättefint samarbete med Anders Lodström som är områdessamordnare. Han kämpar ju jättemycket för att vi ska liksom få det ännu bättre här på fritidsgården och få ännu roligare aktiviteter. Mycket kultur och vi, ja. Du gör ett eh, superjobb Maria. Ja, du, <laughs> tack. <laughs> du ja, men gör det. Men sen, man tänker så här, det, det handlar ju om att få, så, man kanske inte tänker på det att man måste göra schema, man måste se till att det finns folk som jobbar. Eh, man, och det, det jag vet är att det finns lite samordnare som gör liksom, jättestora jobb. Men vi, vi, vi är ju inte chefer. Liksom. Men jag vet att vi gör ett, ett, ett liksom, jobb som vi mm. måste göra. Eh och liksom håller koll på det administrativa och liksom, vi har ju en handlingsplan som vi får av Västerås stad som vi måste förhålla oss till. Och den försöker vi följa så mycket som möjligt. Eller hur Johan? Absolut. Nej men du gör ju så att det flyter på här. Så är det ju. Ja men det, är, men det är kul. Det är liksom ett annat slags jobb i det här jobbet. Mm. Jag trivs väldigt bra i den rollen. Men jag har blivit lugnare och tryggare i den under de fyra åren som jag har jobbat som det. Liksom. Mm. Jo men det märks. Ja. Mm. Jag tänkte du var inne, nu har du varit lite, alltså varit inne och, och redan gett svar egentligen på den frågan jag hade. Det här med om det fanns andra utbildningar som du valde mellan. Men jag tänker så här mm. i dagsläget, om du fick möjlighet att studera någonting nu, mm. vad skulle du vilja studera då? Då skulle jag ju vilja studera till eh, kurator. Men då måste man ju läsa till socionom först och sen psykologi. Jag vet inte hur det är. Alltså man måste ju ha både och. Det mm. är sjukt lång utbildning. Känns inte. Alltså jag är ju ganska mm. gammal. Mm. Nej men jag tänkte <laughs> bara om du fick. Eh, om du, om du liksom inte var tvungen men om du fick möjlighet. Och så. Mm. Ja. Och, och ja. läsa någonting, utbilda ja. till något. Men eh, då skulle jag vilja jobba som kurator. För mm. att eh, jag känner liksom att det är, det är också eh, viktigt. Jag är ju en bra lyssnare. Samtidigt som jag eh, tycker det är roligt att liksom vara fritidsledare och göra massa roliga saker också. Så jag kanske skulle sakna det då. Men att eh, få barn och ungdomar och må bättre i samtal skulle också vara. En delad tjänst Maria. Dagtid, kurator, kvällstid, fritidsledare. Ja, man är ju det lite då också. Mm. Jag vet inte. Alltså vi är ju sjukt mycket egentligen som fritidsledare. Ja. ja. Eh, jag tänker på det ibland. Eh, att vi verkligen, om man får liksom tänka på vad det är man gör. Mm. Så, så är det ett häftigt jobb. Verkligen, mycket samtal. Mm. mm. Jag tycker det är tur att det finns sådana som ni. Som mm. engagerar er i ungdomen. Ja, och jag tror att det är viktigt att tänka på att ungdomar är ju inte farliga. Nej. Det finns ju de som liksom går, inte liksom möter ungdomar eller går åt sidan. Liksom de kan ju vara buffliga och, och härjiga. Liksom, men de flesta är ju sjukt snälla inuti. Alltså, de går ju igenom så ja. mycket under den här perioden. Jag skulle inte vilja vara ungdom igen. Hörde men... ja, du vad USAs För detta president Donald Trump uttalade sig och sa? Han tycker att ordningsvakter på skolor ska vara beväpnade. Och det säger väl lite om... Jag orkar inte mm. ens prata Donald om det. Donald Trump tror kanske? <laughs> ja och lite om USA också. Ja herregud. Men ja, det som du jag säger, jag inte skulle inte ge, ge de de det tipset. Alltså vilken utveckling. Ja, <laughs> oh, herregud. Jag skulle vilja nu att du går in i dig själv och så reser du neråt i åldern. Så stannar du när Maria är åtta år. Så ställer du frågan till henne, vad vill du bli när du blir stor? Vad var ditt drömyrke då? Mm, jag vet inte hur tidigt det började, men jag ville ju liksom vara typ konstnär. Mm. Jag hade nog någon sån här period när jag ville vara polis. Men det var kanske lite senare. Eh, ja, det, alltså ja, på den då var det väl typ att skådespelare eller något sånt där ytligt. Det, ja. Jag kan inte ens säga det här liksom. Jag ville nog bli fotomodell. Jag fattar, du vill inte, göra då. Jag fattar inte då att jag inte skulle bli så lång och, och, och <laughs> Du vill ha <göra> en <laughs> film med Brad Pitt, säg ja, sådär. om Absolut. 2. <laughs> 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 Visste man 2. vem han var när man var åtta? Jag, <laughs> Nä, kanske nej, kanske inte när man var <laughs> åtta. <men. laughs> Pustlegender 2. Den kan jag göra nu. Oh. Nej men jag tror jag har med det liksom så här. Jag älskar ju att måla faktiskt också. Jag kan inte. Jag är inte liksom konstnär. Jag kan inga bra. Men jag, jag målar liksom abstrakt i akryl typ. Och jag har liksom lite egna tavlor. Jag har sålt en tavla till min syster. Mm. jag men, men, men liksom. Eh, det är Svårt att jobba med det kanske. Jo men du har ju ändå droppat vad du ville bli. Ja. Men det är kul hur svängarna. Mm -hmm. Ja men som också lite svaret på nästkommande fråga med om du tvingades göra en hel omvändning eh, i livet. Men som du sa då konstnär, skådis, skådis. <laughs> Mm, kul. Ja. Eh, nej men och sen har jag den här eh, författarönskningen liksom. Att vara i en stuga på, på liksom i eh, de irländska klipporna bredvid havet och sitta och skriva liksom om. Eh. Alltså jag skulle nog typ skriva skräck för det är det absolut det värsta, värsta jag vet. Jag kollar, jag vägrar titta på skräckfilmer. Jag vägrar. Jag har gjort det dock. Och typ nu när jag är vuxen så jag kan ändå inte typ somna om jag tittar på en skräckfilm. Jag tycker det är sjukt otäckt. Och då blir jag så här, om jag har så dålig, eller sjuk fantasi, jag <här> inte. Då kanske man ska skriva skräck. För då blir det så här, men hur kom hon på det där? Mm. <här> jag vet inte. Men... men då kanske du inte ska vara ensam i den där stugan då? <här> nej, <här> nej, det är sjukt jobbigt. Jag tar med mig min kille. Ja. <här> då känner jag mig trygg. <här> <laughs> Eller barnen, jag tror inte de vill vara i den stugan med mig. Men, jag, ja, kan, men. jag kan hålla med i där, alltså hade varit främt att skriva en bok. Alltså. Mm. Känner du så Johan? Ja. ja, absolut. Det... Inte nödvändigtvis en biografi, men bara. Ja, men det är också så tidskrävande uppgift att skriva en bok. Mm. Uh. Och sen om man ska skriva en, någonting fiktivt, då blir det också så här, då måste man vara kreativ ja. och komma på. Men att skriva någonting, eh, vad ska man säga, en biografi eller något, det kanske är enklare, är det mm. Men just att så här skriva en, hitta på en historia, då, då måste man nog ha lite tid. Men som, som vår tidigare gäst, eh, Hannes Lyckholm, författaren, mm. sa, liksom han, han besöker ju platser mm. för att liksom fånga verkliga ögonblick. Mm. Att det ska bli så bra och naturtroget som möjligt när han skriver. Mm. Mm. Men jag tänker så för liksom typ varje period som jag har genomgått i mitt liv när jag liksom var ung mm. tror jag redan då att jag tänkte så här ja men jag skulle vilja skriva en bok om det här sen. Mm. Eh, och, och tänk tillbaka också liksom att ja, man kanske ska skriva en ungdomsbok. Det är ju faktiskt sjukt eh, jobbigt att vara ung. Sen har man liksom en period i sitt liv där man är liksom 20-25 års åldern är också speciellt. Liksom. Eller vad man har upplevt. Eh, och så sen så blir man förälder, skulle man också kunna skriva en bok om. Mm. Man genomgår en skilsmässa, skulle man också kunna skriva en bok om. Eh, man liksom, det händer saker i livet. Jag, menar, jag känner så här, det bästa som hänt mig är ju att fylla 40. Eh, för att det är så mycket liksom, press och stress som bara försvinner då. Eh, att man liksom blir klokare i livet på något sätt. Eh, det skulle man också behöva skriva en bok om. Mm. Och sen kommer väl allt sånt här annat jobbigt när man ska komma i klimakteriet och sånt där kan man säkert också skriva en bok om. Jag längtar inte, men. <laughs> <laughs> med, med det sagt, alla människor skulle ju kunna skriva en bok om sitt liv. Ja. Man går igenom olika faser och, och gärna kanske man är så här 70. Då har man liksom betat av de här tidiga ja. tonåren i mitten av livet, efter 40, barn. Mm. Ja. Så, så vet man inte vilka som skulle vilja läsa. Men, och jag tänker inte så här, man kanske inte skulle behöva skriva om så här, det här handlar om Maria. Utan det kanske skulle handla om eh, ungdomar eller någon annan. Alltså det måste ju inte vara, det är ingen som måste förstå att det handlar om mig. Men Nej. det är så här, jag, jag är, alltså pratar man med människor så har varenda människa gått igenom så sjuka grejer, mm. liksom både bra och sjukt jobbiga. Mm. Och jag är så imponerad av liksom människor ändå, att mm. man eh, orkar fortsätta och se liksom eh, meningen med livet. Och sen är ju det, alla ser ju inte det, men eh, liksom att det är värt, man ska mm. njuta av dagarna och eh, så. Så att eh, jag eh, jag gillar ju liksom människor. Ja mm. Ja men det är och Sen som du sa, det, vem skulle läsa? Men en offentlig person, för man, när de outar sitt liv så tycker mm. man så wow vad mycket grejer. Och, men vem som helst om du säger, alla människor bär ju på en långfilm och en, och en bok, mm. lätt. Mm. Ja, men så är för det. alla liv och alla människor, ja det, det händer ju så mycket. Mm. Ja. Hur eh, ser du på samhällets utveckling? Då? Får, anser du att ni får de resurser som krävs för att finnas till hands för ungdomar och så där? Eller kan du kortfattat säga vad det är som fattas för att kunna uppnå ett sådant mål? Oj, förstod, vilken... du, förstod du frågan? <laughs> ja, jag har ju får, får ni varit... de resurser som mm. ni jag behöver? Var ju, jag var ju inne på den frågan ja. lite tidigare, att jag verkligen tycker man ska satsa på barn och ungdomar. Alltså, på all, inte, alltså redan ännu tidigare tror jag. jag. Jag tror liksom att förskollärare kan se det tidigt vilka barn som behöver extra insatser. Jag tror att lärare ser det. Jag, jag säger så här, eh, men, men nu var ju med din fråga så här vad vi skulle behöva. Eller? Ja, exakt. Eh, just exakt. Eh, I eran I Och där vet jag ju att du gärna ser att ni får vara fler i personalstyrkan bland annat. Ja men alltså, jag tycker väl hela liksom att det handlar om det att ju fler vuxna, trygga vuxna som det finns i en verksamhet så, så blir ju det bättre för barnen. Mm. säger så här, för vi, vi, det, det går, vi är ju bra på att liksom eh, försöka fånga upp barn och sitta och snacka med dem och, men vi ska ju också hinna liksom göra mellis, vi ska hinna Johan är ju mycket i studion och då är det jag och Sandra kvar och vi ska ju hinna liksom göra mycket med mycket barn jag tänker så här i, i höst kommer det säkert vara sjukt mycket barn hos oss på klubben. Mm. Då är vi tre stycken och då, då, det brukar alltid kännas liksom, eh, som en stor utmaning. Eh, men eh, vi, vi brukar fixa det liksom. Men eh, om jag fick önska så är det klart liksom att eh, man skulle få vara fler. Men jag alltså, sa, vi får ju liksom inte ge upp för det. Vi kan ju söka liksom, eh, olika bidrag och, och, och hitta liksom lösningar på hur vi ska göra ännu bättre eh, verksamhet som blir bättre för barnen. Liksom. Men eh, det, jag tror liksom att kanske alla organisationer önskar att man hade mer till. Har man liksom personal så räcker det kanske man ändå skulle behöva pengar till, till arbetsmiljön eller till någon annan utveckling eller till ännu bättre hemsida eller ännu bättre. Eh, vi försöker ju lägga ut saker på Instagram eh, det är inte så att vi har någon som gör det utan det försöker vi ju göra hela tiden och det, då blir det inte fokus på det om det händer någonting på klubben eller gården eller vi försöker liksom ha en schysst utemiljö Just nu är det väldigt mycket ogräs i rabatten. Det var inte, det var, jag har liksom inte haft fokus på det de här dagarna då. Eller så, så att det är så här. Eh, men det kommer. Ja, <här> vi, <här> vi, har vi har bärbuskar och äppelträd där och, <här> och massa ogräs. Vad är lite ogräs i ja, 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 det precis. stora oändlighet? Sen har vi fått en jättefin trall. Ja, <här> det är Som Kari grymt. och Kent, tack för att ni en byggde den. En liten applåd till Kari och Kent. Det ska de få. Ja. Mycket bra. Den kommer vi ha stor nytta av. Ja, Bra verkligen. jobbat grabbar. Mm. Och den är ju då liksom ett projekt, eh, Samsyn Tillberga, som har eh, gett pengar till det. Och jag vet inte om ni har pratat om det, Samsyn Tillberga, i någon tidigare podd. Absolut, har oh, ja. vi nämnt dem. Mm. Ja, och eh, jag är ju med i, i, i den styrelsen då. De är ju stolt sponsor till podden. Ja, precis. Det är jättekul. Eh, så då, och med FOK, Vi har ju liksom haft extra projekt det här året nu att liksom satsa på barn och ungdomars hälsa. Så då har vi först haft ett projekt med Jonas och Mattias. De har ni också på podd. Mm, det yes. avsnittet kommer snart. Yes. Och vi la ju stor energi på Bergstrandsfestivalen nu. Men också då att vi sa att vi liksom ville göra så att barnen och ungdomarna har en liksom en fin uteplats för att det liksom samlas till att vara kvar och göra utomhusaktiviteter att vi kan grilla. Vi skulle kunna ha det lite som scen om vi gör någon utomhus Eh, arrangemang. Vi kan eh, i idrottsföreningarna kan hänga där när de har eh, någon slags avslutning eller alltså när de vill. Skolan är ju där med sina elever ibland, eh, har samling. Eh, vi är ju där med klubben, käkar eh, Alltså den är ju grym och då mm. borden köpte vi in året innan och det var ju också samsyn till eh, Och eh, de är ju fortfarande jättefina och eh, håller sig där. Mm. Det, ja, det är Jättebra att vi fick det. För omgivningen så känns det ju som den skulle stå där. Verkligen. Mm. Ja, det, vi är ju jättenöjda. Det passar bra. Ja. Du Maria, ja. nu tänker jag så här, fritid. <laughs> Om du har någon fritid. Jo, det har det. <laughs> Men vad har du för fritidsintressen? Um, mina fritidsintressen är, alltså om jag är med barnen så är det ju att vara med barnen. Eh, sen har jag så här, som alltid när man är en förälder som skiljer sig så tror man att man liksom ska göra så mycket aktiviteter som möjligt och att de ska ha det så sjukt bra, att, att det liksom blir bra. Så jag kan tänka mig att de första åren så fokuserade jag mycket på liksom att vi skulle göra saker hela tiden. Mina barn är lite som jag, de behöver mycket återhämtning. Så att nu kan jag väl med säga att då blir det blir alltid lite fredagsmys. Vi kollar på film, vi käkar tacos och vi hänger mycket. Min son älskar ju fiska, så jag brukar hänga med honom mycket och fiska. Och vi liksom, det är mer fokus på lugn och ro och vara tillsammans. Eh, jag tycker det har blivit jättefint. Sen är det klart att vi gör saker också. Mm. Eh, sen på min egen, liksom om egen, egen fritid, då ser jag till att komma ut i naturen. Det är liksom så sjukt läkande. Jag har jag, haft perioder i mitt liv där jag bara längtar efter grönt om någon liksom frågar mig, så har det är grönt. Och då har jag konstaterat att är man ute i skogen så är det grönt överallt och det är nyanser. Och det är häftigt. Jag var ute i skogen förra helgen och, då, och där var det var mycket så här mossa. Lite så här urskog Men då kan man se så här mossa och sen är det en annan slags mossa och så ser du ut som så här små minivärdar. Mossan ser typ ut som små granar och så tror mm. man att det kan springa omkring små figurer där. <laughs> det kanske ja, det gör. Är... <laughs> men men det, är så här, det är så läkande för kroppen och hjärnan. Och liksom stänga av mobilen, gå ut i skogen, skogsandas. Jag, jag har inte gjort precis det. Liksom, det finns ju de som gör det som kurser. Så här. Men mm. bara, att, bara att vara i skogen är mitt bästa. Mm. Den älskar jag liksom att bada eh, tidigt, kallt, eh, sånt. Jag gillar ju att röra mig. Jag försöker ta en promenad varje dag nästan för att liksom orka med. Jag har ju liksom byggt upp mitt liv så att jag ska orka. Du gillar väl att vandra också? Ja, men precis. Men alltså men så... även i klippigare miljöer Ja, liksom. ah, absolut. Ah. Nu har ju inte jag eh, fjällvandrat direkt, men liksom långa sträckor är eh, men du stöttar fjällräven. Ja, det blir ju så att man ja. har några sådana grejer. Men det finns många, du ska inte göra reklam för något här, men det finns Nej. många bra Nej. märken. Vi bort det där. Mm. Ja. Som jag säger favoritfärg, då kommer du att säga grön. Absolut. Mm. Mm. Sen gillar jag orange också. Jag vet inte om det är någon sån här, men det är ändå de här jordiga färgerna. Mm. Jag är ju född i jungfruns De brukar gilla jord. De är jordade. Jag tänker morot, gillar du det då? Nej jag Branscher tål grön. inte. Jag är, jag är jätteallergisk. Det var ju lite... ja, råa oh. morötter är mitt värsta. Cool. Jag är så här, allerga, så här pollenallergisk och jag är mm. allergisk mot äpplen och nötter. Och <laughs> men... men jag får det att funka ändå. Ja. Och jag äter inte gluten. De brukar säga är det. Är du sån här gluten? Nej, men jag är inte allergisk. Jag bara har valt bort att inte äta gluten. Det, ja, det är inte bra. Nej. Skulle du säga ja, men... att du är händig då? <laughs> <här> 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 Vad menar du med händig? Om jag ja. säger från Sandviken. Jag skulle kunna säga att händig, det är nog liksom, då kan det bli, är lite knäpp? Eh, men det är jag också. Ja, och jag tycker det är sjukt tråkigt att bara vara helt eh, normal och eh, jag tycker inte det finns någon som heter normal. Men jag är nog lite händig. Men du kanske menar om jag var så här duktig på att jobba. Du har ju bytt, eh, bokt, eh. bokt? bokt. <laughs> du, du har ju bott i hus. Ja, och då ja. måste man ju vara, eller bli lite händig för att kunna bo i hus. Ja. Jag tänker liksom, ja. Kan du sätta upp gipsskivor, skruva hyllor och sånt? Jag, tror, jag, jag skulle kunna göra allt det där. Kanske ja. inte liksom själv direkt. Jag tror att man behöver liksom få se vad det är man ska göra. Hade du kunnat kunna byggt om ett rum själv och satt upp nya väggar om du hade kollat på YouTube hur ja. man ska göra till exempel? Lätt. Ja. Jag tror man klarar allt. Men jag kom nog inte på det här riktigt förrän jag var, blev själv. När du flyttade. <laughs> Från huset. <laughs> ja men precis. Det är det, det liksom ja. jag, jag har varit helt själv i fyra år innan jag träffade min kille som jag har nu. Som jag har haft i fyra år. Men eh, eh, jag tycker liksom inte att det finns något som säger att man inte kan. Utan det är klart att man kan det. Mm. Och det, jag bodde ihop med en tjejkompis ett tag och då hon sa ju liksom att ja, Maria är den som är IT och teknikansvarig här hemma och det tyckte jag var jättekul för att jag får ju liksom panik ibland på. Men samtidigt var jag såg jag till liksom att var det något som skulle fixas så gjorde jag det. Mm. Och jag satte upp rullgardiner och jag vet inte allt väl det är ju inte IT då. Men, men liksom, nej, nej, nej. Hände, och jag, jag blev så den som fixade eh, hemma. Eh, och det, Uh, jag gillar det. Jag, jag tror att man kan allting bara man försöker. Liksom. Och man får väl uh, göra fel ibland, eller? Det är väl det det handlar om. Mm. Learning by doing. Mm. Vem var det som sa det? Var det Anders övergård? <laughs> <laughs> Nej, men alltså, jag tänker så här. Då kommer jag tillbaka till det här. Det finns liksom så många som har um, liksom svårigheter som kanske inte syns. Ja. Och då kan man inte göra allting som samhället förväntar sig. Då kommer jag in på det här med skolan igen. Jag tycker det är sjukt konstigt att man förväntar sig att 30 barn ska göra precis samma sak. Och att alla ska klara av det på samma sätt. Och liksom få betyg i det. Sen, jag tycker ju att man ska gå i skolan, att man ska lära sig. Men alla kan ju liksom lära sig på olika sätt. Där tycker jag liksom att det skulle vara typ fyra vuxna i varje klassrum. Och ha ja, liksom andra sätt att lära ut och på gymnasiet så kanske man ska ha ännu mer eh, liksom jag tycker man ska ha typ lärlingsutbildningar du skulle ju kunna vara världens bästa urmakare fast du inte är liksom jättebra på siffror men du kan lära dig hur man by nu bygger man väl kanske inte klockor så det var kanske lite gammaldags. Mm, men ja men, eh, eh, ja, men jag, svetsa, måla, allt sånt och det finns ju sådana utbildningar mm. men jag tycker liksom att eh, det ska vara mera eh, mm. sånt. Verkligen. Det, eh, jag tycker det är jätte, jag, är ju, jag gillar ju också att lära mig saker och liksom eh, läsa om mycket och, och liksom eh, in, intressera mig personligen. Ha, ka, jag kan ju det, men om jag inte kunde det då kanske det inte skulle vara så himla roligt att behöva känna att jag var tvungen att, mm. att uh, lära mig. Liksom. Man ska få visa vad det är man kan. Och man måste få lyckas. Sjukt viktigt att få lyckas i det, livet. Där kan jag relatera. Att tvinga någon att bli simlärare. Mm. Som absolut inte vill. Nej. Dels kanske man inte känner sig hundra trygg i vattnet. Mm. Men också att man kanske inte är bra med barn eller pedagogiskt med barn. Mm. Ett sådant tvång har jag stått inför och då tackade jag nej. Mm. Alltså, för det kändes inte rätt. Så jag förstår precis vad du menar. Nej, och det ska inte vara jätteroligt att gå till jobbet om du kom till jobbet och så fick du höra varje dag på jobbet att du var ganska dålig på det som du gör. Ja. Eller så här, du kan inte det här. Nej, eh. ah, nej. jag vet. <laughs> Tack. Eh, och så kanske känns för vissa barn liksom. Ja, ja. Att, eh, Eh, och det är ju sjukt sorgligt för de har ju förmågor alla att, eh, som, som de är bra på. Liksom. Mm. Mm. Så, jag skulle inte vilja komma hit eh, varje dag och få höra hur sunkiga jag är. Liksom, utan... får, vi ja, ja. får vi sluta med det? <laughs> <laughs> Från och med nu det var, en, det, mig, det var en liten pitch. <laughs> Liten subtil. Pik. Nej, jag tycker vi är sjukt fina mot varandra här. Jag... Vi har en väldigt bra, eh, den är en bra, vad heter det, aura. Mm. Jag tycker eh, all, nästan alltid att det är roligt att åka till jobbet. Sen kan det vara stressigt ibland. Mm. Så sitter jag och kör mina, eller just nu ett av mina barn till Sätra Brunn varje dag till skolan. Så att jag kör ju mycket bil. Tyvärr, eftersom jag vill värna om miljön. Nu är det min situation och jag måste göra så. Men jag har i alla fall ändrat det från att vara sjukt stressad över att köra fram och tillbaka till Säterbrunn och komma till jobbet, till att jag ser det som en avslappningsgrej eller att jag... liksom... En stund för dig själv. Verkligen. När jag lyssnar på något som jag tycker är intressant. En podd eller dokumentär. Jag dokumentärer. Jag tycker mm. det är jättekul. <laughs> Alla är inte så uppmuntrande dock. Typ inga på P1-dokumentär eller P3-dokumentär. Men eh, musikdokumentärerna kan vara liksom mm. roliga. Men mm. eh, jag tycker ändå att det är... Eh, man måste ju ställa om i hjärnan vad som är jobbigt och inte. Resorna var jobbiga, nu är de inte det för mig längre. Då mår jag hundra gånger bättre. Mm. Och det är så jag tänker hela tiden. Om jag mår bra, vilket liksom är viktigt, då kan jag få kollegor att må bra, jag kan få barn och ungdomar att må bra, jag kan få mina egna barn att må bra och liksom min särbo, min alla runt omkring liksom. Men det är så, man lär liksom se till att man mår bra själv. Mm. Själv, som man säger i mm. Vet du vad jag gillar med Maria, Johan? Ja. Vi frågar om hon var händig så kommer vi in på bilkörning. Ja. Ja. ja, förlåt. Jag gillar ju också att prata. Mm. Ja, det, det gör du. Men händig, ja. Hon gasar. Ja, men jag är ju sjukt bra på att köra bil. Vet du vad? För Det kan jag ju kanske tänka då att jag kanske inte var precis när jag tog mitt körkort. Mm. Men nu skulle jag kunna säga att jag är bra på att köra bil. Eh, och, och det får ni ta liksom. Mm. Och om någon vill sponsra? Maria med en ny bil. <laughs> med diesel? Ja, alltså ja, nej, en elbil va? Ja, jag ville jättegärna ja. ha en elbil ja. till slut. <laughs> ska du ladda den på taket på fastigheten? <laughs> ja. ja, du kör mycket bil Maria. Ja, det gör hon. Ja, oh, jag vet. Mm. Oh. Det är ju lite, jag är inte så stolt över det. För jag, nej, du har inte om så mycket val fick, heller. Eh, men nu när jag eh, ska jobba i sommar, dagtid, då kommer jag cykla till jobbet. Mm. När jag inte hämtar eh, sonen i Sätra Brön. Men nu har jag han lov så då behöver jag inte det. Mm. Nej, men, så det. Jag skulle helst vilja, jag skulle helst inte vilja ha någon bil. Mm. Men jag måste ju det. Ja. Mm. Ja, men det just att tänka, det är, som du sa, situationer i livet att man försöker och göra dem att tänka positivt. Till exempel, du skulle kunna säga, åh vad tråkigt att åka den här sträckan. Mm. Men du tänker så här, ja ah, men nu får jag ju den här tiden att bara vara med mig själv. Ja, men det, ja, det har varit sjukt jobbigt ja. för mig vissa perioder ja. liksom. Så att det, det är inget som jag bara har gjort hela tiden Nej. utan. Eh, men du man är får där sig nu. Sig det. Ja, ja, ja och det är ju sjukt skönt. Ja. Och det är ju också sån här, man kommer ju över vissa saker i livet som man tycker är sjukt jobbiga och sen mm. eh, efter en period så blir man så här, hur kunde jag tänka så då? Mm. Men eh, alla människor har ju sitt liksom. Vissa saker har man fokus på och tycker och tycker man då, tänker man mycket att det är jobbigt och blir jobbigt. Mm. Tänker man att det är bra och man kan få ut saker av det så blir det inte lika jobbigt. Och det är ju så med mycket, mycket mm. i livet mm. kan jag tänka mig. Hjärnan är ju liksom typ det jobbigaste vi har. Tankar är ju faktiskt det jobbigaste. För man kan inte, de, man tror att de är eh, äkta. Men de är, det är inte sanningen. Det är så här, och jag har ju läst så här Björn Attikos bok Vem kan ha fel? Och han pratar ju väldigt mycket om det där. Och då blir man så här, åh, det är synd att man har lagt ner så sjukt mycket tid på att tänka hur saker kanske kommer att bli. Mm. När det faktiskt blir som det blir i vilket fall som helst. Eh, det, man, man kan inte påverka. Sen kan man ju påverka saker genom att bygga upp rutiner och göra saker bra. Jag hade ju panik förut. Jag visste inte ens vad jag skulle laga för mat när barnen kom. Men om man bestämmer hela veckan vad man ska laga och man vet vilka tider man ska åka. Man lägger fram kläder innan. Så alltså man kan underlätta livet så mycket. Mm. Men eh, tankarna lär man jobba med på ett annat sätt. Det. HBT är ju sjukt bra liksom. man, man, man tänker, man vet lite hur man ska ta hjälp för att inte snurra in sig i tusen tankar. Mm. Mm. Har du mycket tankar Linus? Äh, byggtankar. Det är så, hur, när ska <här> hur ska jag få till altaner? <här> <Ja. här> <här> jo men när har har lite byggt? byggprojekt privat då, då är det mycket tankar vinklar och mm. det är ett eh, område man inte är vardagligen men du händer Linus ja, det, jag försöker eh, Maria har du någon dold talang <här> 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 någon dold jag tänkte säga jag tycker det är sjukt roligt att dansa men den är ju inte dold det är ju barn och ungdomar här som har sagt att Maria, hon är ju den som alltid kör egen diskon här. Mm. Ja, den är inte så dold. Är ja, den är inte dold. Mm. Ta bort dold då. Talang bara. Kan du vissla på ett roligt sätt eller? Nej. Kan du, kan du, kan du härma dialekter? Jag kunde öppna kapsylen med händerna. Ja, det men det, det, är väl en... det, är, det är en dold talang. Det är en dold talang. Det är inte många som klarar av det. Nej, nej men det är det ju Ja men det ångrar man ju idag liksom. Ja det förstår ja. jag Men det, det räknas som svår Men jag svar. har väldigt starka ja. tänder ja, ja. Men det, ja men bra tack Jag behöver inte berätta e Hur och är <laughs> Apropå kapsyl då eh, Din absoluta favorittryck Vad dricker du helst när du vaknar? Eller liksom Du, du får leva på en dryck Vatten Vatten mm. ja. Lätt Vatten Mm. Alltså, jag är ju lite konstig då. <laughs> så, men om jag får fästa till det så då kan jag göra bubbelvatten. Oh. Jag har en sån här. Nu, ja, nu snackar vi partaj. Yeah. <laughs> <Partai. laughs> nu är det helg, nu är det kolsyrat. <laughs> Bu Bubbelpatronen tog slut, tornet sugrör och, och blåser lite. Bubbla, <laughs> bubbla <bubblar>. men, <laughs> men jag brukar köpa... Det är liksom en hallonvinäger. En slags vinäger med massa bra ämnen i. Det här låter jättekonstigt. Men det är hallonsmak. Och så blandar jag det med vattnet. Och det ser ju ut som hallonsoda. Men barnen tycker det är sjukt äckligt. Men det, det, blir, det blir som läsk för mig. Kolsyrad vinäger. Jag tänker på Mr. Bean när han ska fira nyår. Så han gäster och har inte handlat. Så spär han ut den lilla champagnen han har, räcker ett Spär ut med vinäger. Ja. Ja. Men, ja, men om man vänjer sig, alltså jag har ju försökt så här, utesluta socker. Du känns din. ju som en juice-människa. Alltså, vet du hur sjukt mycket du, socker det är i juice. Du uppskattar att sola liksom, du går ut med ett iskallt glas juice. Det, det kan man se framför sig. Gillar jag att sola? Fördom. <laughs> nej det gör jag inte. Det är ju varmt och jobbigt. Men jag gillar att vara ute. Ja. Jag kan, folk frågar ju mig om jag har solat. Liksom. När jag bara nej jag bara varit ute. Men eh, jag gillar ju när det är varmt och sol. Ja. Men ingen <laughs> juice. Vatten. Eh, Vatten. Kolsyrat vinäger. Ja, <laughs> ja oh, förlåt. Nej men om man vänjer sig vid att ta bort socker. Så blir ju liksom vinäger är ju socker i. Så för mig blir ju det gott då. Medan någon som är van att dricka läsk tycker att det smakar katastrof. Mm. Men eh. Med socker det är ju en bov. Nu vet jag inte vilka som gjorde den undersökningen men de kollade ju så här mat på 60-70-talet kontra maten vi köper idag och sen halten socker. Mm. Det är ju så här sjukt alltså mycket mycket mer socker i alla produkter nu ja. än vad det var förut. Så vi Fast man kanske inte ens tänker på det så får man i sig mycket socker. Mm. Ja, men såg du den här dokumentären om hans socker? Oh, jag kommer inte ihåg vad den heter nu, men i alla fall han valde, han tog, han valde att bara äta processad mat och socker liksom, i maten. Alltså ketchup, hamburgare. Alltså, det var inte så att han satt och räkte i sig sockergodis, mm. utan han åt bara sån mat och mm. blev sjukt inte hälsosam. Och jag har liksom försökt, jag vet inte, det hände något när jag, efter att jag fick min dotter 2008, så blev jag så här, men jag vill äta kanske på ett annat sätt, jag vill utesluta gifter, jag slutade liksom använda parfym, jag började tänka på vad jag använde för schampon och balsam och liksom gärna ekologiskt och giftfritt och allt det där, man måste typ vara kemist för att så här, förstå vad det är som är eh, bra för kroppen mm. eller inte. Mm. Sen tycker min kille som är kemist att jag eh, är töntig. För, för vissa saker, <laughs> <laughs> nej ne, <laughs> inte så, men just så här, vissa saker som jag tror är farligt är inte det. Men jag följer ju andra sidor, men han ser liksom att det är en organisk eh, Liksom ett ämne, han är organisk kemist. Och vi är liksom inte helt överens. Jag säger att det är gifter och han säger att det är inte, det där är inte giftigt. Han bara, då giftigt? Mm. Men jag har lärt mig liksom på mitt sätt mm. att vissa schampon, balsam, vissa duschkrämer, vissa tvättmedel, sköljmedel, jag använder inte sköljmedel. För att det är inte bra för naturen eller kroppen eller för alltså det horm, det, styr, det förstör det hormonella i barn och människor. Så det är liksom en sån här, det har jag, jag har försökt utesluta sånt och jag har försökt att plastbanta, skitsvårt i dagens mm. samhälle. Och sen, så fick, och sen blev det så här, ja men nu blir det för mycket av det här Maria, det funkar inte. Så jag har liksom släppt det lite, att med sig tänka, det handlar ju fortfarande om att man ska vara bra. Inte mm. hålla på och liksom få panik för att man inte kan köpa allting ekologiskt. Liksom det, det är svindyrt. Mm. Ja, jag tänkte säga det. Det är ju det som tyvärr är. Det är så dyrt. Ja, då tror jag att det kanske är viktigare att tänka liksom när producerat och eh, inte liksom att ha åkt hur lång tid som helst bara för att det ska vara ekologiskt. Liksom. Mm. Det blir någon dubbelmoral i det. Mm. Men om jag fick välja. Ah, men ni sa så här, vad jag vill ha, kanske skulle tänka mig för yrke. Ja. Men det häftigaste yrket jag skulle kunna tänka mig att ha, det är ju liksom att vara själv, alltså, självförsörjande. Absolut. Och det är ju liksom min dröm, att typ bo ute på landet och eh, klara, inte så att man liksom måste jobba jättehårt för att liksom kunna sälja grejerna, men att man har till sig själv. Odla så mycket som möjligt och, och liksom ha höns och ta ägg av och mm. uh, sådana saker. Uh, alltså om det är min stora dröm. Var självförsörjande. Kan man göra det när man är panskis? Ja. ja, lätt. Ja. I en stuga med bastu. Ja, lätt. Ja, nära ja. vatten. Då, då har du allt. Ja. Jag har ju sagt att jag ska jobba här tills de börjar kalla mig för mormor. <laughs> så jag lägger jobba här först. Se, för... När du går i pension, mm. då blir det självförsörjning. Ja. I en skog nära vatten. Med bastu. Orkar man det då? Ja, det hoppas jag. Ja, ja. Så Lite får du jävla... komma hit och besöka Linus. Hon skicka sms via brasa. Skickar så här eldpuffar. Röksignaler. Du ja, försöker hon få kontakt Johan. Ja. <laughs> du är ett Brynäs-fan. Ja. Brukar du gå på hockeymatcher? Eh, nej, inte så mycket faktiskt. För... Jag har alltid hållit på Brynäs och, eh, nej, och nu måste jag tänka så här, eh, jag gick på folkhögskola 1999, kan det vara det? Och då tror jag att Brynäs vann. Ja, eh, och då spelade Ove Molina och de där som, alltså. Lillhonken. Mm, och eh, grymt, då tittade jag liksom sjukt mycket på hockey. Mm. Men eh, Alltså på platt? <laughs> nej, via, nej, nej. Då har jag tittat på tv. Ja. Ja, nej, faktiskt inte speciellt mycket hockey, förutom när jag typ var 40 så var jag så här lite halvkär i någon som spelade hockey i Sandviken. Kanske är det Men, dags att nej. återuppta det och Ta med din familj på en liten match. Det är ju, mm. det är ju en ganska häftig upplevelse. Mm. Det är mycket och kring hockeymatch. Ja, vi har varit på några vikmatcher med ungdomarna. Mm. Det är då ju vi... det är en fin det arena kul. de har i jävla. Ja. Så det tycker jag du ska ha på din bucketlist. Ja, absolut. Mm. Do it. Nu vet jag typ inte vilka <laughs> spelare som spelar i Brynäs. De har haft det litet så här nederlag. De ja. hade det lite jobbigt där. Så att, eh. Men de är duktiga. De höll sig ju kvar i år. Ja. Eh, ni spelar ju en del med ungdomarna och speciellt brädspel. Mm. Vilket skulle du säga är världens bästa brädspel genom tiderna? Fia med knuff. <laughs> Ja. Johan, har du spelat fia min knuff mot det, mig någon gång? Eller, det, ja, ja. Det, är brä, det, är brä, det går under brädspel va? Men ja. sällskapsspel då? Är det också den? För det, det var frågan. Jag ja, annars upp. spelar vi sjukt mycket kort. Alltså Ventia ja. är ju också så här. Du, du är ingen monopolare. Jo, men det, går, men det tar så lång tid. Men det är kul. Få mycket pengar. Mm. <laughs> Inkassera några hus. Mm. <laughs> men sällskapsspel. Men jag blir typ galen när jag spelar fem med knuff. Jag blir så här sjukt fokuserad och så blir jag så här, nu ska jag vara rätt och jag spelar sist med min syra och min son och så. Och då sa syran sen så här, men det här skulle ju vara kul. Oh. För jag blir så här fokuserad och bara så här, nej, och man får inte hoppa över sig själv och det ska vara så här och nej, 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 det går inte. Är mm. eh. dålig förlorare eller? Nej, inte, nej, jag är ganska bra förlorare, ah. men jag jag gillar ju sjukt, jag vill säga tävlingsinstinkt, jag gillar att vinna, men eh, jag blir liksom inte förbannad. Jag tar det, jag kan gratulera och jag kan säga, men det är ju mycket, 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 roligare om man vinner. Du ju då, dålig förlorare? Ja. Ja. Johan. Okej, lite kanske. Ja. Men eh, jag tänkte på, Fia med knuff, det är din favorit. Mm. Linus, jag måste fråga dig. Jag gillar ju monopol. monopol. Alltså. Ja, och ja. <laughs> Jag anser mig vara en god förlorare. Men syrran, jag har en lilla syster hon hade en förmåga när vi var små att ta fram en dålig sida av mig. Mm. Så en gång hånade hon mig när hon tog ett hus från mig. Mm. Jag blir så arg jag ska kasta tärningen i bröstet på henne. Varpå hon precis då smilar så jag träffar tanden så den flyger ut. <här> Linus! Så, ja, det... Väcker bra och dåliga ah, minnen ja, Monopol ja, ja. <laughs> Har du spelat den dess i alla fall? Ja, mycket med barnen nu <laughs> ja. Ja, det är kul. Men aldrig mer med syran? Nej, det var någon sista gången ja. <laughs> Jag vågade inte Johan, vad har du för favorit? Eh, åh, jag gillar TP Ja, det är bra Tyck Ja, jag. jo Men det är också så här, beroende på vem man är i sällskap I sällskap med vuxna, då tycker jag nog TP är det gillar jag men det. är ett vuxenspel. Ja. ja, det är ett vuxenspel. Ja. Men med barn och ungdomar så kanske inte TPR är lika roligt. Nej, då, men då du kör ju så här mycket frågesportspel ja. eller allt När sen man förklarar med andra ord. Vad heter ja, det? Med andra alias. ord. Det är du sjukt duktig ja, på. Ja, det tycker det är jag är roligt. Och det gillar ju, det, det är vissa som, eller vissa, många gillar att spela det med andra ord. Ja. Ja, det tycker mm. jag är kul. Uno är också en klassiker och kort. Jag gillar inte Uno. Jag spelar det hela tiden ändå, men det är något, jag vet inte. Nej. Men jag spelar det för att göra andra glada. <laughs> jag gillar inte. Med, med andra ord är ju superskoj. Ja, verkligen. Det är... Ja, det är <laughs> Men då blir vi lite tävlingsinriktade mot varandra. <laughs> mm. <laughs> Och musikquest det är inte ett sällskapsspel, eller jo, det blir ett sällskapsspel. Jag tänker så här, för... Så har du quiz? Ja, men ah. quiz, det är kul både med, med yngre och med, med andra vuxna Verkligen. och göra ett musikquiz. Det, det tycker jag också är, det är roligt. Eh, har du någon gång blivit så här starstruck i ditt liv? Om du har träffat någon kändis och i så fall vem och när? Oj! <laughs> <laughs> Maria är helt tom i blicken. Ja. <laughs> Nej men alltså det här är ju lite roligt för det hände ju typ alldeles nyligen, alltså för en vecka sedan. Så hade vi typ världens bästa föreläsning här med Nina Rung. Mm. Och jag har ju följt henne på Instagram i, i ja, tre år. Alltså hon eh, föreläser ju liksom om eh, eh, normer och vad som Liksom vad som kan hända om, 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 om man har fel normer. normer. Mm. Eh, och hon är ju så här gammal kriminolog. kriminolog eh, så att hon eh, har ju sjukt mycket kunskaper i liksom barn som har farit illa. Och, eh, alltså hon är ju en kämpe. Hon kämpade ju stenhårt för det här eh, lilla hjärtat. Den här flickan som... Mm. <clears throat> är dödade av sina biologiska föräldrar och hon inte fick stanna kvar i, sin, i sitt familjehem. Liksom. Mm. Och eh, hon är liksom en stor förebild för mig. Och eh, hon har varit involverad ganska mycket så här, porrfri i porrfri barndom och så här. Och vi jobbar, ju, vi jobbar ju ganska mycket på fritidsgården att förklara för barn och ungdomar eh, om saker som kan hända och vad som inte är sant. Om man tittar på porr och och liksom så här, samtycke, att det är det viktigaste i världen att ha samtycke. Om man ska mm. eh, vara med en annan person liksom. Och hon är ju jätteduktig på det. Och, jag, och nu hade ju vi då förmågan att genom samsyn tillberga, få hit henne på en föreläsning. Och mm. vi var ju flera stycken med. Många av våra ställda och du och Johan mm. och jag och Sandra som jobbar här. Och flera stycken ur TGS. Mm, jag tror det var 70 stycken där och kollade då. När ja, var precis, här. precis. Och då bjöd vi ju in för att vi ville ha dit de som jobbar med barn och ungdomar. Eftersom vi visste att det... Sen bjöd vi... Det blev liksom de som jobbar med, mycket med de här frågorna. Och då ville jag liksom hälsa. Jag sa så här, får man hälsa nu med pandemin? Mm. Och då sa ju hon så här, nej men jag hälsar inte. Men och då blev jag besviken. Men hon bara, men jag kramas gärna. <laughs> och då fick jag ju så här värsta kramen. Och då blev jag ju helt så här, jag typ kunde krama henne hur länge som helst. Och bara, åh du är en fantastisk oh, människa. Nej men då hon kommer fram till att om man kramas, det är inte liksom lika bakteriellt som om du tar i handen. Nej. Kramar du så får du liksom... Man behöver inte gnugga kinden, man kan krama liksom, då har man ju kläderna i vägen. Och så här, men jag fick en rejäl kram liksom och det kändes hur mm. bra som helst, jag är jättestolt. Och så var jag tvungen att få en selfie, mm. så här, tuntigt, liksom. Så då blir man så här, lite starstruck ja. när man blir så här, lite så här pirrig och... Eh, ja. Hon är säkert till och med yngre än mig, men hon är en sjuk eh, idol för mig, liksom. ja. förebild. Ja. Så det var väldigt nyligen? Ja, Svaret precis. På frågan det var bara 24 nu. maj. Ja. Vänner skakar inte hand, Kul. vänner kramas. Ja, men jag gillar ju att kramas, ja. verkligen. Och vi pratade om det då. Och då tog jag Anders Flodström upp liksom det här med att kramas. Han mm. vet ju att jag är en sån här människa som gärna kramas lite för länge. Tycker mm. han är jobbigt. Men, men liksom... Jag, jag tycker att det är fint och jag har ju varit en sån människa som har kramats mycket men sen är plötsligt fick man inte göra det alls. Så det är liksom svårt att mm. komma tillbaka till det på något sätt. Eller att hälsa överhuvudtaget. Jag tycker vi har blivit lite mer eh, ja, men, reserverade ja. mot varandra. Däremot är jag en dryg människa som hälsar på alla som jag möter när jag är ute och går och säger hej hej. Och jag tycker faktiskt att jag får mycket positivt tillbaka. Många liksom äldre, äldre människor som blir glada och väldigt många hälsar. Alltså ungdomar och barn också. Mm. Jag, jag gör så. Det har jag bestämt mig för. Mm. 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 Vi tackar dig för dina svar där. Mm. Ska vi nämna en grej Johan? Det här är ju sista avsnittet nu som vi spelar in innan vi går på semester. Mm. Men avsnitten kommer ju ut under sommaren också. Mm. Så vi har ju förberett en liten musikquiz för Maria här idag och vi tänkte även att lyssnarna om ni skulle vilja ta del av den här så kommer vi lägga upp den så att ni kan göra den också Maria kommer få skriva ner svaren så vi kommer inte avslöja svaren förrän i slutet av avsnittet. Precis. Låter det bra? Ja, det låter ja, fantastiskt, så som du sa ni som lyssnar nu kan också vara med i den här lilla Ja, för det är så att Maria har gått här på jobbet och varit lite Ja, glad, mallig, jag vet inte <laughs> vilket ord. Jag, jag vet inte alls vad du menar Linus, ja, jag känner inte igen det här. Du <laughs> hävdar nämligen att du är bra på tv-serier och de här gamla klassikerna, att du gillar att titta mycket. Ja, uh, ja, ja. Så det jag ska testa dina kunskaper på här, det är ju främst serier från Sverige, USA och Storbritannien. Och De flesta är från 90-talet, men det kan förekomma någon enstaka från slutet av 70 och någon i början av 80-talet. Alltså, ja, vi är, är sjuk då, när då, du är. då har du ju lite att oh. jobba med där. Eh, och det är ingen kronologisk ordning, så det kan ju komma flera svenska i rad, eller ja, men det blir intressant. Eh, jag väljer att sätta godkänt betyg på det här, det är 10 rätt, allt under, ja, i ditt fall, <laughs> inte godkänt. Mer än godkänt, då ska du ha 13 rätt, eller Fantastiskt bra är ju då alla rätt. Ska vi köra igång? Är du redo Maria? Och tillägga, nu då, tillägga nu Linus innan du sätter igång att ja. Maria, även om hon kan svaret nu, så säger du inte något. För att de som lyssnar kan också vara med, sen tar vi svaren sen efteråt. Okej. Okay. Men då får ju ni ha så här lite lite bakgrundssnack för att jag kan inte snacka oh ja. och skriva och, oh ja, ja, ja. och tänka samtidigt. Ska jag kan bara... väldigt mycket samtidigt. Nu men... fokuserar du bara på och eh, ja, klura har på. Ja jag är inte alls här. Låtarna är ju lite olika långa också och någon kanske jag har tvingats klippa ner för att den är så himla lång. Okej. Okay. Men eh, jag har ju men... valt att inte ta med något avslöjande ord. <laughs> om du förstår. Mm. Så vi kör. Ja, spänningen är, kör nu, spänningen är olidlig. Här kommer låt nummer ett, alla lyssnare och Maria. Vänta, vänta, man ska skriva. Vilken tv-serie. Jag kan, jag kan. Härligt. Var det lite tänketid för alla andra? Ja, jag skriver längst en. Då <laughs> kör vi igång låt nummer två. Åh, oh, vilken nostalgi. Eller hur? Mm -hmm. Lite, liksom. Det finns ju så många Det är det som är det roliga Hur bra är minnet? Mm. Har du skrivit? Här, jag ändrade mig precis när jag kom på Jag skrev något annat först Det gör det inget va? Nej, nej, nej mm. Då kommer låt nummer tre Satt ljuva spår i min själ Allt du sa till mig, allt du gav till mig Så! Har du skrivit? Ja. Då kommer nästa låt, mm. nummer fyra. ...att livet kan vara full av stress

Att livet kan... kommer nummer fem. Den skrev Maria direkt, direkt. Jag skrev den på den andra först, sen kom jag på att, att det var inte den. Mm. Ja, de här svenska tycker jag är ganska svårt. Jag har ju sett dem, men... Det är lätt inte, att man blandar ihop. För mig blir det liksom så här, tänker man på serier så tänker man på de här gamla man såg. Mm. Mm. Den här vet jag faktiskt. Drava nummer fem. Mm. Det var nummer fem. Då kommer nummer sex. Det där var en personlig favorit ska jag säga. För mig. Har du skrivit Maria? Vad du, är. du kan inte ens säga om den var svensk eller? Nej det nej. tänker jag inte göra. Jag har inte... nu inte jag med i tävlingen. Jag har ingen koll alls. Har man scenen. varit ett fan så då tror jag man ja. kan det mm. Är du redo för nummer sju? Mm. Är lyssnarna redo för nummer sju? Vi hoppas det. Ja. Här kommer den. Har du den Maria? Mm, kanske. Jag, på <laughs> riktigt, jag var inte hundra här. Mm. Jag tycker, jag, jag blandar verkligen ihop det nu. Mm. Ja, men, okay. Och det, det är det som är kul. Mm. Du kommer säkert känna, ja. Ja, men <laughs> det är, så här, är det inte det här då är det, det där och då. Eh, redo för nummer åtta va? Oh. Mm, kommer här. här. Den här. Den här känner vi igen. <här> yes. Här är refrängen, bra. Ja. Har du sett den nyproducerade? Nej. Jo. <laughs> Okej. Okay. Vilken röst. Verkligen. Verkligen. Nummer 9, mm. är ni redo? Kommer här. Och Den här ska jag säga, den här var så himla lång inledningsvis, så den här tog jag när det refrängen tar sig. Okay. Mm. Åh, oh, vad jobbigt! Åh, eh, oh, nu får jag panik. Jag vet ju det där. Du kanske hade tagit den om de inledningen hade varit med. Ja, säkert. Ja, förlåt. Vad är det nu på din lista? Är det nummer...? 10. 10. Kommer här. Världens bästa serie. Kan vara. Ja. <laughs> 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 ja, jag, jag tror jag fick titta på det här i, i skolan alltså för att lära mig engelska typ. Mm. Jag kommer och... Mm, eh. Ja, jag skriver. Har du antecknat? Mm. Ska vi ta elvan? Ja, Okej okay då. Kommer här. Där såg du nöjd ut. <laughs> Läskig eh, melodi. Ja, verkligen. Ska jag försöka vissla till den här? Nej. Mitt femåriga jag har dåliga minnen. <laughs> kommer nummer 12. Ja, den har jag ju redan skrivit.

That's when good neighbors become good. Hmm. Number 14. Come here. Nej. Säg <laughs> tillåtet Maria. <laughs> Nej. Är det telefon var var? var det en Nej. svår? Nej, men jag, vet, jag vet ju vad alla heter och jag kommer inte på eh, vad den heter nu bara. Jag har ju en sån här utebränd hjärna så att det bara försvinner i mitt huvud. Den sista, nummer 15, har vi här. <laughs> Det låter 80-tal i alla fall. Jag tror det är 90. Är det så? Ja, typ okay. 93 kan ja. det vara. Det var är 15 det, stycken. Det, det var 15. Har du svarat på allt Maria? Ja, alltså jag säger så här, du tog inte med Dynastin, du tog inte med Falcon Crest, du tog inte med Dallas, jag är sjukt besviken. Ja, det stämmer. Ja, mm. hade jag valde jag kan. ingen av dem där och inte Beverly hade, Hills heller. Nej, och jag hade liksom kunnat sagt vilka årtal de kom. Ja. Men äh, det, här var, det här var inte lätt för mig. Nej. Men, äh, Undrar Aha. om det var lätt för lyssnarna? Jag, må, fe, jag har skrivit phrase två gånger. <laughs> <Frees>? <laughs> jag, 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 jag spelar upp klippet i typ fem sekunder, så ger du svaret. Bara för att man ska komma ihåg vilket klipp det var. Det första, ja. första var ju det här. Ska jag säga? Ska jag säga nu? Ja. Rederiet. Det var rederiet. Det är jag helt hundra på. Snyggt. Nummer två var ju den här. Det är tre kronor. Stämmer bra. Året. Sen hade du den här. Jag, kan, jag är inte hundra, är det Vänner och Fiender? Nej, Nej. det var Vita Lugner. Ja, såklart. Vita lugner. Jag klippte ju precis där de sjöng Vita Lugner. Ja. Sen hade vi ju den här. Vi är det Vänner och Fiender. Den här. Lyssna ja. ja, lite. Där Nej, vita lögner där också. De bytte efter tre säsonger. Men det är därför det blir så Det är svår. en luring. Du, det där var riktigt uh, ja, lurigt du ville av ville se om hon ja, okay. mm. kunde, hur mycket hade hon tittat där? Så är vi på nummer fem va? Den här. Ja, det är skilda världar. Det stämmer. Ja. Sen hade vi den här. Min eh. personliga favorit, det är ju Care of segemyr. Ja, ah, jag tittar, jag tittar på det. Johan, kommer du ihåg det? Nej. Här får, nej. Jag, här får jag fel. Det var scen, slutet på 90-talet, 97 tror jag den kom. Oh, nej. Den här då? Det är Dawson Creek. Ja. Bra där. Kan du någon karaktär från serien? Nu, mm. mm. Nej. <laughs> nummer åtta var ju... Five Watch. Five. Ja, Den man kan förknippa med badhus. Den bra. Sen, nummer nio var ju denna. Det måste vara Melrose Place. Mm. Nej. Nähe, jag tänkte säga att jag missade... Det här var ju Huset fullt Ja oh, men det är det ju Med de där tre oh, tjejerna mm. och tvillingparet som spelade den yngsta i familjen där. Pappan där han har ju Rest skott. in peace Bob Saget, ja, han Bob Saget. Mm. Mm. Sen var det tian va? Ja oh. Pang mm -hmm. i bygget Mr Fawlty! <laughs> Stämmer. Bästa bästa. Que? Okay. Manuel? <laughs> Nästa nummer 11 var? Arkivex. Eller X-Files. Ja. ja, ja men Arkivex. Mm. Stämmer mycket bra. Det såg jag faktiskt fast jag tyckte det var otäckt. Det var bra gjort. Mm. Sen hade vi ju nummer 12. Är det va? Ja, 12. Mm. De jag där skrev... tre sekunderna, ja. där tog jag det. Ja men det är så jobbigt, jag skrev Seinfeld, där är det Ja det är ju ja, Seinfeld. Ja. ja vad bra. Det är Seinfeld. Ja, annars hade jag skämt så himla mycket. Sen hade vi nummer 13, det var ju den här. Ja det är ju grannar. Ja, ja, de sjunger ju till och med ja, Neighbors. Ja jag vet. Så den, eh... Men jag blev ju mer, jag, jag blev bara mer och mer besviken när du körde liksom. <laughs> det var inte ens de här jag hade tänkt på. Den här då. Den svarar du Jag skriver skrivit på. Love and Marry så jag säga, våra sämsta år. Vad heter ja, det då? Ja, våra, jag, var, våra, värsta år. <laughs> våra värsta år. Married with children är ju <laughs> originaltiteln. Men den har du ju rätt på också. Mm -hmm. den, här, sämsta, den, här var, bästa, den här var väl lurig. Det är ju faktiskt något svenskt. Ja. Eller hur? Det, uh, det är ju... Vill du klämma ut den själv? Jag kan, det är inte så här skatan? Vad heter nej, det? Nej. Vad det är jag? ju han, dynamit Harry och Doris från Jönssonligan. De spelar ut par som bor i ett hus och de hyr ut övervåningen till en kille och två tjejer. En fyra sen. för tre. Efter den Då är det dags för rättning då. Ja, hur många ja, det var rätt det. Jag hade ju faktiskt 10 rätt. Ja men det är ju godkänt. Det är godkänt. Ja. Det är godkänt. <laughs> Bra jobbat Maria. Sådär ja. Nej, väldigt otroligt. 10. Dawson Creek är rätt på Bayward. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Jag kunde inte vita lungne vita lugner och den sista skriva jag phrase. lite luring <laughs> ja. ja och sen om, ja tolv då om någon lyssnare har mer än tolv det, ja, det, då är det, det, det får ju inte vi reda på Men, var det ett kul quiz det var hopp, jättekul hoppa ja, in i glöm sommaren. inte glamour, våra bästa år falkon Crest, <laughs> Dynastin Dallas jag ville Dallars, göra det svårt för dig alltså Dallas <laughs> är Där du nöjd Johan? Larry ja. jag säger så här då Mm. Favoritserie all time. Oj, all time. Jag oh. vet inte, just nu är det Outlander. Tycker jag är svinbra. Eh, men liksom, och så tittar jag på en serie som heter um, heter Ålis Ass på Disney+. plus. Svinbra. Men mm. eh, alltså allra bäst, mm. eh, alltså, så Dallas eller? Ja, du får det. Jag. jag tänkte, för när du sa Dallas, så, ja. det, det är favoriten. Ja, jag tror det. J.R. and Bobby. Macahan älskar jag ju också. Bobby. Bobby ja, Ewing. Men... Gjorde inte de en uh, ny tappning av den? För... Nej, det var Dynastin. Eller Nej, du, det de gjorde Dallas ja. också. Ja, precis. Sån, ja. Den ena farbrorn höll väl hela inspelningen, sen trillade han pinn efter det tror jag. Men det, är, det känns som det var nyligen, men det är ju säkert tio år sedan de gjorde en ny inspelning på det. Ja, men jag tror bara att det var de två första avsnitten som Larry Hagman var med i. Alltså han har ju svenskt påbrå. Okay, okay. eh, och sen gick han bort. Mm. Men Dallas då? Absolut. Mm. Jag vet inte riktigt varför, men det, alltså det var ju så sjukt spännande. Alltså, förr i tiden så var det ju verkligen sådär, man såg fram emot programmen och Kvällen och Satt du också och den... bänkad torsdagar för Rederiet? Ja, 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 absolut. V vilken? För dig då Johan? Nej. Nej. Men eh, den var också speciell. Jag, jag minns torsdagar. Många att många på den. Och sen har jag ju sett Beverly Hills, eh, Melrose Place, alla de där. Mm. Alltså, Men fick du lite nostalgitripp av det här? Ja, verkligen. Jag och. hade liksom glömt bort de här svenska serierna mm. lite grann. Och det var många bra serier faktiskt. Ja. Då. Tyckte man ja. <laughs> Idag kanske vi inte skulle stå så lika bra. Men... Nej, ibland kan man ju tänka på vad mycket tid man har lagt åt ja. att titta på serier. Lite dussin serier eller en del av dem. Ja, kanske. Ja. Men då var ja, det ja. inte så mycket att nej, välja på. Nej, nej. Men eh, kul. Kul mm. att få göra det här på dig. Mm. Så nu ska vi avrunda med Johans fem snabba. Fem snabba och sen, eh, ja, vi avrundar med det. Men eh, stort grattis, 12 av 15, det är ju ja, jättebra. Ja, tack. Snyggt. Ja, oh, här kommer den. Till. Bra, jobbat. Bra jobbat. Maria. Pinsamt, ja. Fem snabba. Ja. Ängsbacka eller Sweden Rock? Ängsbacka, självklart. Alla dagar i världen. Ja. ja. Stadsvandring eller skogspromenad? Skogspromenad. Sushi eller pizza? Sushi, absolut. Om du var tvungen att bosätta dig någonstans, Gävle eller Stockholm då? Oj, svårt. Mm. Eh, oj svårt. Det, det får bli Gävle. Jag är inte jätteförtjust i Stockholm. Men min kille bor ju där så att, eh, jag kanske, kanske Sto blir det. Stockholm. Stockholm. <laughs> men, ja, ja. Jag insåg en sak, det blir sex snabba idag. Ja. Eh, Fleetwood Mac eller Thomas Ledin? Fleetwood Mac också. Favorit. Bra band. Romantiska komedier eller skräck? Ja, romantiska komedier. Jag hatar skräck. Maria Stan, tack för att du gästade oss i Tillberga-podden. Och stor, stor, stor applåd kommer här. Tack att jag fick komma. Och vi ska avsluta med några ord. Och en låt, va? En låt. Men vi önskar ju också glad sommar. Ja. Och vi ses i höst. I höst ses vi för säsong tre. Med nya spännande gäster. Oh ja, ser fram emot det. Det ser vi till. Vi, avs vi avslutar det här med en liten fin låt då. En till fin mm. Maria-låt. En Maria-låt. Ja, det är bra. <laughs> Hejdå. Hej då. Hej. Maria, Maria, mm -hmm. she reminds me of a West Side Story. Growing up in Spanish Harlem, oh -oh. she lived the life just like a movie star.